4, 3, 2, 1, stopp. I höger 6, 5 till vänster 4 plus 30. Höger 4 plus 9 på något till 90, 60. Och varning sen, vänster 3 minus dum. 40. Och vänster 3, sen inner. 30, höger 3 plus. Till frön, vidare höger 5 minus 60. Vänster 5 minus till höger 4 plus. 80. Höger 4 plus 80 och vänster 5 minus 80. Höger 4 plus hinder inner 150. Så det lyfts 80 och lyfts 200. Så det vänster 1 minus och lyfts vägskäl trång. 200 vänster 1 minus är vägskäl trång. 60. Så det är kort höger 6 120. Höger 6 förbi hus 50 och höger 5 minus 80. Så det vänster 5 hinder innan 80 och kort höger 6 över krön 60. Vänster 5 minus 9 för 50 höger 2 plus. 50 höger 2 plus. Till vänster 6. 120. Så det kort vänster 4 minus i tråd ytter till vänster 5 minus. Till höger 5, 60 och vänster 6 över krön 50, höger 4 plus hinder inne lyfter. Över krön kring 60, så det är höger 4 minus hinder inne 300. Så det är öppen höger 1 i vägskäl bakom träd till vänster 2 mellan hinder. Så det är vänster 50, vänster 1, trångt och 50. Kort höger 2 plus trångt i vägskäl. Kort höger 2 plus i vägskäl. 120. Så det är litet krön 80 och höger 1 i vägskäl. Asfalt öppnad. 50. Vänster 1 i vägskäl. Trångt grus 400. Det blir hus 350 sen. 400 här först och sen så förbi hus 350. Va? Varning osynlig höger 1 i vägskäl smal. Höger 1 minus i vägskäl smal. 50. Ja. Kort vänster 5 till höger 5 minus 120. Så det är vänster 1 i lucka, vänster 1 lucka 80. Höger 1 smal, 120. Vänster 2 minus halv lång, 150. Så det är höger 4. Höger 4, 9 minus 80. Va? Höger 4, 9 minus 80. Och vänster 4 plus. Vänster 4 plus 100 och svär H0 vänster i vägskäl. Svär H0 vänster i vägskäl 40. Så det är vänster 6 sen. Till sen höger 2 plus över krön 150. Vänster 3 minus hinder inne till höger 4 plus. 150 sen. Så det vänster 2 minus 120. Höger 2 plus en inner och smal till vänster 4 200. Så det är dubbelvarning krön 50 uppen vänster 1 träd ytter. Till uppen höger 1 trång. 60 och öppen höger 1 i vägskäl. 60. Vänster 1 i vägskäl. 40. Vänster 5 minus nyfär 150. Höger 4 minus halv lång 60 och sen höger 2 minus smal. 60 sen höger 2 minus smal. Till öppen vänster 1. Öppen vänster 1, 120.
vänster höger 5 lång 250. Det vänster 2 minus varningsen inner och smal 120. Så det är mål 250. Och mål.